där Sebastian Martinez för Fight Club Rush hade med Robin Kozari som skulle ha mött Wahid Jara på FCA 14 den 26 november. Ja, skulle ha mött. Tyvärr så fick du nyss reda på att Jara var tvungen att dra sig ur på grund av en skada. Hur är din reaktion till detta och vad har du för förhoppningar om eventet som följer nu om drygt 2 veckor? Jag tycker det är väldigt tråkigt att höra att min motståndare har skadat sig. Jag hoppas att han kommer tillbaka starkare än någonsin, för jag skulle jättegärna vilja möta honom. Men förmodligen så hittar vi en motståndare till mig, så att jag får leverera en show och lite blod på det. Så får vi se, hittar vi en motståndare så får ni väl se mig på FC 14. Och jag vet att vi snackade nyss om några namn. En fighter som var på förra eventet som var för mig rätt viktigast och allting. Linköpings Jafar Yusifi. Thaiboxare i stil. Underhållande stil också för det mesta. Hur ställer du det till potentiellt honom som motståndare? Potentiellt eller inte. Jag skulle tacka ja till i princip varje motståndare. Oavsett vikt. Så länge de står nära 70 så vi kör. Äkta Västerås Fight Club-inställning där minsann. Och den inställningen har gett dig en hel del framgång också. Vi såg dig på SM förra året där du vann B-klass. Ganska snabbt i första ronden. Det skjutsade dig hela vägen till IMAF, representerar svenska landslaget. Hur ser du på din resa och hur snabbt den har gått uppåt? Jag skulle säga att den är väldigt skrämmande. På grund av att när jag kollar mig själv i spegeln så tycker jag själv att jag själv är läskig. När jag var på IMAF, det var kul, det var roligt. Som man säger, det går inte att stoppa en raket. Helt rätt, helt rätt. Förutom det som den exploderar emot möjligtvis. Och det finns ju vissa som har haft den oturen. Just IMAF tycker jag är en intressant vinkel också att ta. För att man har ju sett många av de allra bästa MMA-fightsarna under senare år komma därifrån. Jag tänker Mohammed Mokaev till exempel. Hur mycket vikt lägger du vid den upplevelsen och den erfarenheten främst av allt? Jag skulle nog säga att IMAF är nog en av de bästa organisationerna att få erfarenhet och lära sig att slåss i. På grund av att du slåss flera dagar i rad, du måste behålla det fysiskt, du måste behålla det mentalt, vilket inte du alltid måste göra på en engångsskala där du egentligen bara behöver hålla det fysiskt en gång om dagen. På IMAF måste du hålla det en hel vecka, vilket tar på ditt psyke väldigt mycket mer än vad en vanlig amatörmatch gör här i Sverige. Och det känns lite grann som att om du har kunnat hålla den vikten i en vecka, flera matcher i rad, då är ju liksom att hålla för en match som en söndagspromenad i parken i jämförelse. Ja, i princip. Klarar man inte vikten till den matchen så tycker jag inte det är sportsligt alls. Och du har ju ett smeknamn då, The Pirate. Berätta lite om det. Var kommer det ifrån? Är det för att du plundrar dina motståndare? Så är det. Jag kommer till hav, land och rike. Jag plundrar och tar alltid med mig ett guld hem. Härligt, och det fick vi se i SM bland annat. Och avslutningsvis då, det är många fans som kommer se dig för första gången nu, som kanske inte såg SM, som kanske inte sett IMAF, men som kommer se på detta. Hur skulle du beskriva dig som fighter och din fightingstil för de som ser dig för första gången den 26 november? Någonting väldigt, väldigt, väldigt ovanligt. Något ni aldrig har sett förut. Jag kan stå, jag kan sitta, jag kan ligga. Oavsett vart jag än är så avslutar jag det på något sätt. Sen hur jag avslutar det, precis som en pirat. Man vet inte vad man ska förvänta sig från mig. Vad som helst ska ske. Ja, där har ni det. Citatmaskin och pirat, allt i ett enda paket från Västerås. Och jag tror och hoppas att vi kommer hitta en villig danspartner för Romy Kozadi på FCA 14. Om ingenting annat så vet jag att många kommer vilja se honom framöver. Så lycka till i motståndare. I försöka att hitta motståndare. Och tack så mycket. Tack så jättemycket, salsa.